back on the machine well. Yeah, sure. Yeah.
Yeah.
Shit.
Pierre Blas till Henning Kristians kurvare, vilket har fått fatt till Terje Andersson. Marius Bö, en av den fönsbara och psykiska handelsutbott. Under ett av så fjärrbästa till Gud i vinner av Bejtinga och Jörgen med hem. Ole Köpberg. Till Mattias Rudd, en av Dörmark. En av oss dagens fejl. Och så bitar Röksson.